Vetenskapligt arbete syftar till att öka sannolikheten att en teori eller en hypotes är korrekt i jämförelse med ovetenskapligt arbete. Om man kan ta reda på något genom att använda olika metoder är det de bästa metoderna som anses vara de vetenskapliga. Om en ovetenskaplig metod genererar ett svar på en fråga och en vetenskaplig metod genererar ett annat, anser man att det är större sannolikhet att den vetenskapliga metoden ger det mest korrekta svaret. Vetenskap kan inte användas för att avgöra huruvida gudomliga väsen existerar eller inte. Gudomliga väsen kan nämligen i sin allsmäktighet gömma sig för vetenskapen. Därför blir den typ av argument som till exempel filosofen William Lane Craig använder för att försvara Gud lite av en tävling i att viska högst. Argumenten måste vara tillräckligt bra för att övertyga, men inte så bra så att de är vetenskapliga. Vetenskap kan inte användas för att avgöra huruvida Gud finns. Man måste ta Gud på tro. Att man rent vetenskapligt inte kan hitta några gudar bör inte leda till slutsatsen att inga gudar finns, men det borde lyfta frågan om sannolikheten att Gud finns. Det vore konsekvent eftersom det är relevant för många andra hypoteser, såsom planetens form, livets gemensamma släktskap eller tandfens existens. Förmågan att anpassa sina föreställningar efter vad vi anser oss veta om verkligheten är ett tecken på ett öppet sinne. Men det är lättare sagt än gjort att ändra uppfattning, för vi gillar våra hypoteser. Vissa saker vill vi tro på, andra inte, helt oavsett hur det egentligen ligger till.